Okej, då står vi här vid fisket idag. En lite regnmulen vinterdag. Det är ju numera så här vintern ser ut. Och 10 grader i luften, sydvästlig vind. Och det bidrar till att fiskesäsongen blir längre. Och vi har besök idag här utav Ulf som är en återkommande gäst här vid Söderdamm. Och hej Ulf! Hej Sär! Ja. Ser här att du har fått en riktigt fin fisk idag. Och vi höll på här lite och uppskattade vikten. Vi kom fram till hur mycket vägde din fisk? 4,34 och 3. 4,3. Ja. Hur har fisket varit idag? Jag fick en på morgonen. Jag tänkte, jag hade min sambo sa till mig att jag ska ha en fisk med mig hem idag. Och den får vara så det passar i röken egentligen. Men den första jag fick var, bedömde jag som större än denna. Och den släppte jag tillbaka. Och så fick jag denna. Och då vågade jag inte chansa mer. Okay. Så då behåller jag denna istället. Ja, på säkra, säkra julalaxen. Ja, så är det. Det blir en filé. Om vi ska säga lite grann fiskemässigt nu. Vad är, om du lägger ner fisken så kan vi titta på vad du har för fluga. Vad är det du fiskar med? Ja, det är, jag kör med flytlina och långtafs och en liten öringfluga. Jag tror det är en streamerliknande öringvariant. Är det detta som har varit den framgångsrikaste flugan på senare tid? Nej. Sist så tog jag 6 på romkorn. Och då var det ingenting som fungerade. Någonting annat. Varken nymfer masken eller någonting sånt, utan det var det som tog. Okej. Vad ska vi... Där har du... Upplever du fisket som... Hur skiljer sig fisket nu på vintern och hösten gentemot våren och sommaren? Ja, sommaren är ogivis. Då är det tårflugefiske och det här är ju... Det är inte riktigt lika roligt fiske. Mm. Men man vill ju komma ut och man vet nästan att man får fisk. Det tycker jag. I alla fall här. Ja. Så är det så. Ja, vad härligt. Så, visst är det lite trögare, det är det ju. Mm. Men det får man ju räkna med också. Men det är ju viktigt att komma ut också. Du är ju en av de mer återkommande gästerna här som verkligen har funnit nytt intresse i det här med flugfiske. Om du fick beskriva med 3 ord, vad är det som gör flugfisket så stimulerande? Jag tycker ju det, alltså, det trodde jag inte från början egentligen, men jag började i streamerfiska. Och sen fattar jag givetvis tycke för tårflugefiske och det är ju fantastiskt roligt. Och sen är det ju fisket i sig att jag vill ha hugg. Och då bryr jag mig inte om riktigt vad jag har för fluga egentligen. För det är hugget som är viktigt och den fighten som är. Okay. Sen träffar man ju mycket trevligt folk också. Det tyckte jag var en mycket, mycket bra sammanfattning. Jag tycker att vi tackar dig här, Ulf. Och önskar dig en god jul och gott nytt år. Detsamma, Martin. Ja. Och så avslutar vi. Tack.